Ja, vi ska ta och tända på den här ishögen som är ute på åken. Så jag ska ta fram det här kärlet för vi har spån i det så att vi kan lättare få tänd på högar då. Och så nu är det bara till att köra ut traktorn, sätta på gafflarna, köra ner den och det. Högen eller påskelden eller nyårselden eller vad vi ska kalla det för den verkar ju helt frösen eller det går inte att lyfta i den men det är därför det är en massa stubbar och skit i. Så jag vet inte, vi ska nog försöka få igång H10. Det är motvilligt att jag vill starta den men det känns som det inte kommer bli någon ordning. Påskelden är så himla utspridd också, man skulle behöva ha den och lyfta upp lite med. Men det är så typiskt att det har varit så kallt. Så ja, vi får se om det funkar. Lapparna kanske är fastfrösna. Vi får se hur det går. Ja, vi får se om vi kan få igång den här lite, ja, som sagt motvilligt starta. Men jag tror vi fel skopa. Begärde ju fel skopa, det var ju roligt. Ja. Ta med gasolbrännan, Björn. Vi kommer nog behöva värma lite på kopplingarna lite snabbt bara så att de är helt stelfrösna. Ta med den stora, det blir lättare att tända där uppe. Ja, jag skulle bli förvånad om vi får igång denna, men vi får se. Allt är ju stelfröset. Vi brukar aldrig starta när det är så här kallt om det inte är nödfall. Och vi försökte förra året att elda upp påskelden men det hade regnat så mycket och nu har det inte gjort det. Nu har det bara varit kallt så den kanske har frystorkat, jag vet inte. Eller får se om det funkar. Växellådsolja till pumparna var bra. Motorolja var bra. Ja, slangen känns mjuk i alla fall så det fröset kylvattnet i alla fall. Jag vet hur det är. Ska inte ha motorn fröset. Men vi brukar ha koll på kylvatten och sånt. Det är nog synd om åka och behöva. Ja, vi får se. Jag tänker inte tvinga igång den. Ta och glöda den lite. Räkna det 30. Vars. Vad gött. Vi ser om vi har gjort bort oss lite. I alla fall stå varm, gå en stund. Ska aldrig rusa på ett uppdrag. Här står Björn. Och kolla. Han står bakom ofta och kollar på som att det ser han. Han slipper göra något.
ska ta och byta. Vi tar och byter detta till lite större. De är alla felgängare och om jag inte minns fel. Det är inte mycket större men det är något i alla fall. Så. Nu är vi nog bra. Ja, dra några slag på det får vi se om det hjälper Björn. Du skulle inte filma det då? Ja det gör jag ju. Varför pratade du innan du startade? Jaha. Ja, Björn får ta och slå några slag med släggan på larverna för det händer att de fryser fast så att innan vi testar är det lika bra att göra det. Ja, kör på Björn. Bra Björn. Det räcker. Det syns att du har hållit en slägga förr. Så nu får vi se om det var tillräckligt med slag. Annars får vi väl misshandla ännu mer. Sådär ju. Kan den bara släppa eller? Håll slangen lite där. Så då. Stela och goa. Det här är ju inte bra. Den här isen, alltså kolvstängerna ska ju vara inne egentligen. Det här kan ju sabba skrapring och även packningarna. Jag öppnar den lite sen Björn. Så tar du innan, den får bara komma hit. Så tar du bakom där. Ja. Att det räcker att trycka in det där pallarna eller? Jag tror det, faktiskt. Ja. Jag kan ju tunna lite där så man kan gå in och hälla på lite. Det knaprar rätt gött när du trycker så det låg rätt tungt. Ja, det kändes som det var torrt. Ja. Och när man tittar in där så det mycket det är rätt torrt. Jag tror det så. Jag hoppas.
Vi var kanske att fylla på så att vi inte tackar till den då. Asså? Hänga ut nu. Hoppas det.
Nej, vi låter nog det vara nu så. Det är så himla mycket stubbar och massa jord och skit som har blivit när man har grävt och hållit på. Så det får nog bara brinna ur det här och sen, jag vet inte, vi får se vad det blir kvar och vi får ta det då. Samla ihop skiten och slänga det i något stort hål. Björns hål kanske. Nej, dit för lite större. Nej, det är det inte. Jo. Det är jättebra. Ja, nej men vi får väl gräva något hål och ta upp sten eller något sen. Jag vet inte riktigt vad vi gör med det. Vi får se vad som är kvar som sagt. Vad du säger om det, Björn? Ja, det... För om vi gräver hål och slänger ner det så får vi ju sten och, som vi behöver. Och... Ja, och fyller framförallt då. Inomot. Och sen allt trä som är kvar kommer ju till slut bli jord så... Ja. Ja, det är väl inte bara med det. Det är så man gör skogsvägar så det är bara att gräva ner. Ja, men... Och vi får liksom bort för att kanske slänga en film där för så att det inte börjar brinna. Precis. Ja, det är bra. Ja, nej men vi säger så länge ni får ha det. Tack för att ni har tittat. Ha det. Hej. Hej.